45. Vi ser figuren där. Bestäm ett samband mellan x och y. Lös ut y. För vilka värden på x antar y värdet 1,5? Ska vi se. Jag antar att de är likformiga, men jag måste bevisa det på något sätt. Men jag tänker så här. Att om jag tänker på den här triangeln, så har jag den här som är yttervinkeln. Så det här är, om det här är A, så yttervinkel ska vara A plus 90 är lika med. Jag kallar den här för B. Det måste vara 90 plus B. Så om jag har negativ 90, minus 90 där minus 90. Det betyder att A är lika med B. Och så den här är lika med den där. Det finns en annan sak som jag har tänkt innan. Så om jag kan tänka på den här som är rätt vinkel också. Så att den här ska vara lika med den här. Så det betyder den är lika med den. Har jag tänkt innan. Men den här är bättre. Så har jag två vinklar redan som är likadana. Båda är 90. Så nu kan jag använda likformighet. Så likformighet säger så här. Om den här är 6 minus x. Som jag har y dividerat med x är lika med 6 minus x dividerat med 4,5. Så har jag löst y. Y är lika med 6x minus x upphöjt till 2 dividerat med 4,5. Här vill jag gjort A. B. För vilka värden på x antar y-värdet 1,5, så har jag 1,5 är lika med 6x minus x upphöjt till 2 dividerat med 4,5. Om vi multiplicerar båda led med 4,5, så har vi, den här blir 1, så har vi 6x minus x upphöjt till 2, så har vi 4,5, 4,5 multiplicerar med 1,5, så har vi 6,75. Så om jag subtraherar båda led med x upphöjt till 2, jag adderar menar jag, och sen 6, subtraherar med 6x, adderar med x upphöjt till 2, och sen minus 6x, adderar det. Så den här blir 0, den här blir 0. Så har vi x upphöjt till 2, minus 6x, adderar med 6,75, är lika med 0. Så kan jag använda PQ-formel, P är negativ 6, Q är 6,75. Så har vi x är lika med p först, negativ, negativ 6, dividerar med 2. Och där har vi suttit här med negativ 6, dividerar med 2. Upphöjt till 2, minus 6,75. Så har vi 3 plus minus roten ur 9. Det är 3 upphöjt till 2, det är 9 minus 6,75. Så 3 plus minus roten ur 2,25 va? Minus 2,25. Och 3 plus minus 225 är 15, så det måste vara här 1,5. Så här är x sub 1 är 4,5. Och x sub 2 är 1,5.